Tisselqvist! Men vad jag kommer på? Ibland när man kissar så är kisset gult. Men ibland så är det typ genomskinligt. Det är konstigt. Det beror ju på hur mycket vatten du dricker under dagen. Jag brukar dricka mjölk. Då borde mitt kiss bli vitt. Oj. Tisselqvist! Vad är det för skillnad på en ren och... Nej, så här, vad är det för skillnad på en smutsig ren och... Nej, så här. Vad är det för skillnad på en ren och en smutsig älg? Ren! Renar! Tomtens renar! Ja, en Tyst nu, Magnus! Kan en älg... Nej, vi ska bevisa att tomtens renar inte finns eftersom att renar inte kan flyga. Ja, men det kan vara en ren som är smutsig. Fast är den inte ren, men det är inte ren. Nu ska vi jobba, så håll käften! Magnus, gå och hämta en ren. Den är smutsig då. Åh! Ja! Det är en slags ren. Det är inte den bästa. Nu kommer hon bli arg. Rocky! Rocky! Vad är du? Rocky! Vad är det? Sluta göra sådär! Ja, nu ska vi göra en grej. Kan du... vet du vad alla fyra betyder? Man så jättebra. Och ner med huvudet. Das head. Sådär. Om vi bara... kolla en ren. Jättebra. Då går vi in. Kom nu. Tisselqvist, nu har jag hämtat renen. Titta här, jättefin. Oj. Ja, här är renen du ville ha. Det är ju Rocky. Men om du kisar, då är ju lite lika ren. Okej, jag har inte tid att hitta något annat. Så jag får väl nöja mig med den här. Ja, den har jag hittat. Kom nu, Magnus. Ja, men kom då! Skynda på dig! Men det tar tid! Ja, men öppna!